No to idziemy. Niki w ogóle z drugiej wojny światowej wzdłuż całe westernistę. Ställer vi väggen där. Det här står för någon meter bak. Ta med dig, Elis. Det blir bra. Bra väl. Det är inga konstigheter. Grabbar. Det kommer ihåg det. Vi går i början. Det är inget som lite människor. Ja, dobrze, to jest wyjście.
Ne vidio golom i kuder kore. Detalji ima se portalo. I to Yeah.